Vi tar bort beteslåset och så fäster vi kroken direkt i linan. Så vi har en fri lina idag. Och på de här krokarna så finns ju självklart den sedvanliga hullingen. Den vill inte jag ha idag. Den vill jag ta bort. Så vi tar... Och gömmer ner den lite grann. Så! Inte alls samma hulling som tidigare. Då ska vi se om vi får komma in på det här fiskestället. Jag kommer börja på ett ganska känt plats. Om ni ser bakom, kanske ni känner igen det. Jag är på Skara Sommarland. Jag tänkte meta lite karp. Men det roliga är, när jag kommer hit och pratar med personalen så säger de att det ska finnas gräskarp här i. En art jag aldrig fått. Man kan alltid hoppas. Gräskarpar. Ja, det vore inte fel att hitta en. Vi får gå och kika lite grann i vattnet. Men vi börjar med att försöka ta en av de lättare, vilket är en vanlig gräskarp. Och här kommer den. Och grejen är så här, här inne. Fiskarna är ju vana vid att folk matar dem här. Så jag tänker ta den här på Light Rock Fishing. En liten gummijigg. Vilket jag inte tror kommer bli något problem. Bara toppa den i vattnet lite grann. Och så kommer den hugga direkt. Så. Så vanlig karp. Jag lossar lite grann. Är nu med på Light Rock Fishing i år. Jag ska bara krokas och fotas. Hovas och fotas. Sen kommer det spännande. Sen ska vi gå och leta gräskarp. En gräskarp på en gummijigg. Jag måste säga, en vanlig karp. Jag krokar en gräskarp. Vi har en gräskarp på kroken. Den 92:a arten som jag någonsin har fångat i Sverige. Ska se om vi får upp den också. Den här spöter ju lite kraftigare än det jag hade förut. Med lite tjockare lina. Jag vill inte kämpa ut sönder den. Jag ser här.